Första gömman ligger där. Då är det lite på höjden där. Se om de tar den. Den andra får de in under bordet. Och den sitter där. Lite uppåt under bordet. Som vi har tränat på. Och sen den tredje. Den är här i skåpet. Där. Då får vi se. Snyggt! Oj, så bra Göte! Den var du snabb att ta. Bra jobbat! Jättebra! Snyggt! Fortsätt! Leta! Skrapa ner igen då. Här, kom igen, hopp ner. Hej. Göte. Göte, kom. Hopp ner, hopp ner. Kom, varsågod. Hopp. Så, här. Leta. Bra. Duktig vad du prånglar in. Bra jobbat Göte. Duktig kille. Får vi fortsätta? Leta. Här upp. Den har vi tagit. Den har vi tagit. Varsågod. Leta. Snyggt! Bra jobbat! En helt stängd dörr. Bra! Snyggt Göte! Duktig kille! Bra jobbat! Snyggt jobbat! Ja, det var den! Där var den! Duktig! Jajamensan! Duktig kille! Bra jobbat! Tar vi brors! Varsågod! Leta! Bra, duktig kille. Ja, där var den. Duktig, bra jobbat, Folke. Vilken kille du är. Ja, duktig kille. Nu stänger vi den butiken. Så. Varsågod, fortsätt. Den har vi tagit. Snyggt! Bra Folke, vad du är systematisk!
Bra jobbat! Duktig kille. Så, nu har vi tagit den. Varsågod. Hej, Folke. Ja, den är jättebra. Folke hit. Leta. Folke, den har vi tagit. Snyggt! Bra jobbat, där var det.